dagsfärre utegång igen. Denna gång galej. Jag kommer se ut som en sjätte medlem i Alcazar. Det ska kula. Nu har jag outfitten på mig. Så här blir det. Det ska kula. Deluxe. Vi ska gå på galej. Har jag valt att kalla det. Men att vi... Jag har en svaghet för homosexuella män. Och varför vet jag inte egentligen. Men de har följt mig hela livet. Min första kärlek var Mark Livingston. Och då var jag typ spädbarn, kan man säga. Liten eller väl. Sen så har det varit många efter liksom. Och typ Magnus Carlsson, Barbados Magnus, som han kallades då för. Och sen har det varit många efter han. Och varför vet jag inte, men jag tror att de har bättre koll på att se mig. För den jag är. Och det var det för Magnus. Det var det låten Magnus sjöng. Se mig. Bara för den jag är. Och den träffade mitt hjärta. Och han med. Så nu går vi till min. Mina Pegasus. Åh, flicka! Det är jag. Det vet jag inte. Säkert. Det var en lugga. Jag har fått en egen lugga. Coolt! Följ med. Nu är vi i Stockholm. Södermalm. Vi ska börja med att äta mat. För det är viktigt att äta. Tycker man. De flesta. Och idag ska vi även fira min assistentens ettårsdag. Vi stod ut med varann i ett år. Och det kommer fira min grekiska ettårsdag. Min favorit ettårsdag. Han jag hoppas att jag inte har bytt kock. För det brukar vara god mat. Det ser ut som jag kommer ihåg det. Gått att prova. Och nu är skärpen. Jag har inte ätit. Skärpen har jag gick upp ändå. Men jag tycker vi skålar. För vår ettårsdag. Skål, assistent. Skål. Och smaken i målsyn. Han har fläckfilé. Och jag har oxfilé. Som läskigt. Jag har fått katt!
om det här. Nu är klockan mycket. Och jag är vaken. Jag vet inte varför. Du är trist. Jag har varit på grej. Nu kan jag dricka. Jag har Mellis med mig i bilen. Jag kan du... Du får dra ner den där. Inget spöke, det var jag. Har du i? Måha. Jag har det i. Ja, bra. Ja, extra material. God. Och nu går vi hem. Godnatt.